Om ni tänker ha hon och springa om och för att vinnare kommer så då är det lägga lite fart på benen där. Okej, okay, ja, vinnaren i årets Lövebroloppet är en överraskningsvinnare. Henna Jäntti slår ut alla herrar och damer, eller yllätys voittaa. Henna Jäntti voittaa sekä miehet että nais. Hei, hei, maalin pitää päästä, nyt te menette maalin ohi. Aha, Kaljalla lähdette. Okei, okay, niska på Jyöl. Okei, okay, ja vinnaren Henna Jäntti. Vasta muuten kaiifta se sotaisi unen feluurare, elädyen vinnare. Okei, okay, Henna, pojat. Tämä haastattelu. Oppublikinen, kom ihåg och applådera åt alle samassa korvål. Alla är ju vinnare oavsett om de kommer snabbt eller långsamt, först eller sist. Eli jokainen on voittaja. Applådit jokaiselle, joka tulee maaliin. Nu kommer då nummer. Andra målet on det nummer 151. Eli toinen maalissa on 151. Mikael Männikkö ja miesten 40. Sarjan voittajan samalla. 1.23.15. Onnittelut, gratulationer. ADF. Luultavasti jo. Tommi Leinonen 40. Sarjan toinen sija. 1.24.32. Hansen Oksandet Juhlaris Treja ja Almenaklas Retovis kolmantena maalin. Ja yleisen sarjan kakkosia, 1.25.04. Onnittelut, gratulationer, Reto. Rötvärta menee, inte avjuut ennu, eli kiritaistelu on tulossa luultavasti. Katsotaan, meillä on Sippi, joka ratkaisee, että kuka siinä nyt sitten ensimmäisenä tulee. Käännytään ja siinä. Eli maalin tuli Hannu Virtanen kolmosia, miehet 40 ja miehet 50 voittaa Jukka Patrakka 131, 1.26.34 molemmille. Så kommer då löpningens enda kenian på vägen mot mål, Otto Väärä. Löperi Kenias landslagsdräkt. Det är en ljusare Kenia då det här. Han har nu tre gånger varit nere i Kenia den här pojken. Men den är relativt bra. Det blir en allmänklass tredje placering. Du behöver inte springa längre, Otto. Okej. Okay. Runda 1.30 fortsättningsvis. Otto Väärä tredje placering och herran allmänklass 1.29.12. 1.29.12. Okej. Okay. Första damen kommer, se berättar om. Ensimmäinen nainen tulossa maaliin. Och vår kranskulva Wilhelm Liljekvist. Sieltä sitten hyppää kun mulle näin. Koska ei tittapa namne. Deva. Sari Mäkinen. 1.29.37. 40. sarjan voittaja, mutta myöskin ensimmäinen nainen maalissa. Onnittelut, Sari. No miltä tuntuu? No, ei se niin paha ollut, mitä tuli ennäksikin. Eli sen pitäisi tiedottaa vähän paremmin sit ihmisille, ettei tääkään niin rankka ollut. Että. Eli yleisölle ensi vuonna kaikki mukaan. Nesta on alla meen. Se lettävaana saa Sari Mäkinen. Vinnareida on kanssa. Eli näette sarjaa voittaa. Ja maalina tulossa joku. Oksuko Vimovista tittänyt sen då? Fortsättningsvis har vi i pokalplaceringar herra 50-årsklassen kvar. Där är en i mål. Nu ska vi se då. Det är nummer 12. Mm. Riku Aaltonen. Miesten yleisen sarjan neljäs sija. Järjplaceringar herranas almenaklass 1.31.71. 31.17. Grattis, onnittelut Riku. Sisään niin kun, ei ole yksi kiritaistelu vielä vaan. Ok, nummer 34. Aku Limnell, miesten yleisen sarjan neljäs sija. 1.32.09. 1.32.09. Tämä kommer nu då nummer. Numero 17, nummer 17. Alexander Surbi, miehen yleinen, tullut takaisin osa kommadaito, nummer 68, numero 68, Dan Öhman,
Sjätte placering i herrarnas allmänna klass 1.36.38 1.36.38 uudessa ja kävi tri löpää på vägen mun mål. Kolme juoksijaa tulossa yhtä aikaa lähes maaliin. On första domme nummer 44, numero 44. Jukka Merenluoto, 1.37.54. Femti placering i herra 40. Det var Jonny Sjöberg, sjunde i allmänna klassen, 1.38.06. Seitsemän sija ministerin yleisessä sarjassa, numero 104. Oli kahdeksas sija yleisessä sarjassa, Jari Montonen, 1.38.18. Ottanut poseeni herran valmenna klassi, Jari Montonen. Kommer det igen jag löpare, eller kommer flera löpare, nu börjar jag komma. Hyvä Joni! Många på en gång. Missä siinä, nu kommer andra damen i mål. Oliko nimi tuolla vastassa? Nummer 13. Och det var damernas 40-årsklass andra placering. Sanna Kolka 1.38.45 och så gick Magnus Hindström i mål. Och så går tredje damen Ida Backlund. Allmänna klassens vinnare 1.38.54. Grattis Ida. Och nummer 32. Mikael Söderström 1.39.03. Sjätte placering herra 40-årsklassen. Och nummer 156. Det var herrarnas 50-årsklassen andra placering. Lauri Hollitervo 1.39.35. Eli miehet 50-pisten sarjan toinen sija. Lauri Hollitervo 1.39.35. Och kommer ni ihåg, ni tre bästa premiärs i alla klasser. Muistakaa, kolme parasta jokaisessa sarjassa palkitaan. Kello 16. Nummer 99 mål. Jukka Kivimäki, miehet 50-pisten sarjan kolmas sija. Se gick Juho Valakarimo. 1.40.01.40.01. Nu kommer de. 31. Olli Helamaa. 121. Mika Smedsten. Och så var det Kristina Kaarte. Kolmas sija naiset 40-pisissä. 1.40.20. Damen 40-årsklassen tredje placering. Kristina Kaarte. 1.40.20. Nummer 82. Hyvä. Teijo Virtanen, 50 sarjan neljäs sija. Ja vidoin unga löpare på vägen i mål, nuori juoksija tulossa maaliin, on 1.40.00. Nummer 50. Andra placering i damernas allmänna klass Petra Meinander. Toinen sija naisten yleisessä sarjassa. 1.41.07. 1.47.07. Mikä tulee apia? Järvinen. Kilometriä. Ja Mika jäi. Ja mä en Hyvä Mika! Hyvä Mika! Mika! Numero 3 maalissa. Hyvä Mika! Mie 50-sen sarjan viides sija Mika Koukki. 1.42.09. No se on Santtu Osman. Vetti tommonen yngsta löyparin daame mahdollisesti nuori juoksija tänään. Santtu Osman. 1.42.25. 1.42.25. Grattis Santtu. Hyvin juostu. Och så har vi nummer 7 på vägen mot mål nummer 7 maalissa. Naisten yleisen sarjan kolmas sija. Tredje placeringen är damerna allmänna klass. Sallalainen 1.43.42. Sallalainen 1.43.42. Nummer 97. Eina Uusunda irrottana. Dampo vägen mot mål. Nej.
sarjan juoksijan koossa maaliin. Fjärde placering i dame 44 naisten 40-sissä. Marianne Mäkinen 46-47. Och så kommer det två, nummer 72. Och så kommer Heikki Salonen efter det. I mål. Och nummer 42, var är det han då? Markus Blomfeldt var det som gick i mål för det, Henke. Nej, ja. Den gick Jonne Saaren rinne i mål. Spyn mot mål. Nummer 122, 122. Jonas Wikström, 147-44. Yksi 47, 44. Iskä, sä filmi! Kunta 24 gick i mål. Kaja Älund. Så var det 55-90. Ska jag se om jag ser det. Niklas Lindström. Ipe Jons. Uffe Wiberg gick i mål. 134. Damernas klasse. 134. Ja, där. Marianne Börman. Damernas 50-årsklassens vinnare. 148-24. Yksi 48-24. Så Nanne kommer ihåg prisutdelning klockan 16.00. Dryga timmen. Radiofest alltså målet för damernas 50-årsklass. 1.48.24, 1.48.24 oli voittaja-aika naiset 50 sarjassa. Och så kommer den herre som jagar damen. Okej, okay. Vad spännande, han gick förbi. Man ska inte springa förbi damerna, ei juosta naisten ohi, pitäis juosta niiden perässä. Okei, ja nu ser jag. 24, det var Janka Jander och... Nu kom nummer 41 i mål. Det var Marie Holm Kontas och före det var det alltså Ylva Lukander som gick i mål. Nummer 133 var Albert Höglund som gick i mål. Tiden är under 1.50 för tillfället. Här är en ännu, du hinner just under 1.50 och du spurtar 56, 57, 58. Ah! Jag tror det gick lite över. Det var jag, 1.50.03, John Forsman. Men alla under två timmar. Nummer 93, eli numero 93, niin tulee jopa kolme juoksia peräkanaa. Ketti ottaa, tjuu niiä. Eli te suotte meidän enkä meidän. No vielä Deva Patrik Holm, se jikki meidän. Isto Valakari. Christian Söderholm. Nummer 33, Susanne Boström. Damernas allmänna klass, sjätte placering gick i mål. Och tiden går på 1.51, närmast 1.52 för tillfället. Hej Magnus. Nummer 92, Magnus Uggela. Så tid 1.52.47. Nummer 107, 107 tulossa maaliin. Harri Petula, 1.53.55, 1.53.55. Nummer 76, på väg mot mål, Petri Järvinen, arrangören på vägen mot mål. Grattis Petri! Alla dina problem det här året så är fantastiskt. Löpning på 1.54.12. Och före han gick Heikki Rinne maaliin. Hei henne häntä Heikki Rinne tuli maaliin. No niin. That was David Lawson. Thank you. Yes, from England and the beer man. We call him the beer man from not from this day. Yes.
it's very good that he's in Carson's and not in France with the hooligans from England. Congratulations. Okei, nummer 66 på vägen mot mål och gick i mål redan. Så kan jag hitta den här på talan. Det var Patrik Gylling, 1.55.49. Sture Lindqvist, 1.15 i mål. Grattis Sture. Numero 78 tuli maaliin. Patrik Cederlöf, 76-41. Och fortsättis 502 timmar. Fantastiska prestationer. Och nummer 79 spurtin i mål. Och det var nummer 79. Det var Thomas Vanhala. 1.57.16. Här kommer det igen två löpare på väg in mot mål. 111. Där Himmelros och nummer 132 Jesper Eriksson. Båda klart under två timmar. Grattis pojkar. Men okej, okay, en dag. En dag som springer förbi en herre. Nej, en herre som springer förbi en dag. Nej, ja, det var... okej. Okay. Det var nummer 37. Var det? Yes. Ja, kom det. Jenny Lukander Holm. She was, hon var lite före. Vän aikaisemmin kun Jouni Kekälä oli se mies, mikä juoksi. Ja nu, hon var 54, Mia Bengts. Nummer 39 i damklassen, Susanne Dickman. Och nummer 103, Jonas Åberg, 1.58.40. Ännu har vi dryga minuten kvar före vi har två timmar ihop. Så, jo, ni hinner ännu alla tre som är här på kommande. 1.59.47 ungefär var det. Anders Holm. Med damer. 26. Diana Lundström. Och så var det Christer Nyback som gick i mål. Vi ska se på officiella tiden, Christer. Var har jag det? Ja, kolla, kolla. 85. Jo, ni ligger. Det var Magnus Österås som gick i mål. Nummer 158. Hela Kalle! Nummer 62. Nummer 117 och nummer 140. Det var Päivi Liukkonen var en av dem som gick i mål. Nummer 48, nummer 48. Tiden går lite på två timmar för tillfället. Det var Johan Backa som gick i mål. Tämä tiiriä Ikka Kari Leppänen, tiiä Sipuli Mool, Tomi Kotilainen. Mä oon lautuja, Hachimpa. Ottiseksi, numero 86. Tuli maali. Ari Viljanen, 201-27. Ja nyt on vielä 78 löpäreen mooli, eli me tallentaan 78. Pentti Mylläri, 2.04.12, 2.04.12. Numero 47, 2.04 jotakin. Liisa Bakkas, 2.04.47. Oskomme följande damin mot mål. Nummer 45. Anna Watkins, 2.04.58. Nummer 113, 113 maaliin.
Stefan Björkman, 2.05.53. Och så kommer det då en dam, unga flicka på väg runt mål, 105. Du får sluta springa då. Om du vill springa tillbaka, det får du också göra. Då får du ett hel maraton. Det var nummer 105, men han kommer inte här på den här sidan nu. Han har nog sagt. Ja. Och så kommer det 77 och 87 som har sprungit tillsammans. 105 var Emma Liljeström och så var 77 var Katarina Järnström Karlsson. Och nu kommer då Nyberg. Ja, då ni målar här vid två timmar. Då hade man kommit Lussi Järvinen. Jultomt eller julflickan med pepparkakor. Grattis Lussi. Din tid styr jag säkert just här. Grattis Christer också 2.06.35 och Lussi Järvinen 2.06.37. Vi börjar säkert närma oss en 90 löpare in mot mål och nu kommer 157. Det var Petter Eklund 2.07.07. Petter Eklund tog i Malin. Grattis, så kommer jag applådera alla vinnare som går i mål i dagens Lövbrolopp. Nummer 21. Ska se nu, här har min skärm här. Hoppar lite fram och tillbaka, det beror inte på. Nummer 21 va? Nummer 21 var Eva Ström som gick i mål. Så har vi nummer 22. Har du mål på 2.07? Det var Kai Virkkunen, joka tuli maalin 2.07.47. Onnittelut, grattis. Grattis till alla löpare vielä kerralleen. Onnittelut jokaiselle juoksijalle taas sen kerralleen. Laito. Nummer 58, nummer 152. Jonna Less och Katerin Strandell gick i mål. Nästa hand i hand. Jonna Less var lite före. En sippe. Jalkojen venytys. Så är det Kalle Pettersson. Oh. Han har musicerat på vägen. Han dratt på dragspelet och vad han alltid har dratt på. Det är ju inte sådär. Jag som har känt Kalle i ganska långa år så jag är lite förvånad att han har att springa med att det. Världen ändras och vi med den. Grattis Kalle. Och så kommer nummer 20. Han tar oss i mössan. Han åtta hattu päästä. Nummer 20. Harri Laajajärvi. 2.09.45. Onnittelut, grattis. Från Kaarina. En gammal trevlig kille. 2.10. Någonting. 2.10 har detta. Grattis Nicke. Oimo. Grattis. Nu tar vi nummer 139. Och så går det en dam, det kommer flera damer in mot mål. Nu har jag lite svårt att se, nu har jag en skärm. Nummer 137 går det mål på 11.47. Det var Henrik Forsman som gick i mål. Och igen kommer det några löpare in mot mål. Vi har 50-årsklassens andra placering, Tuula Mattila, toinen sijaan 50 sarjan. Tuula Mattila, 2.11.06. Se jää tässä nyt vähän näitä. Oh, numero 88, Iikki Mool. Se var Riita Heinonen. Olet ollut 23.2.12. Pekka Heinonen. Niin kokson Tuomas Karlssoni Mool.
nummer 116. Och så kommer följande dam in mot mål. 123. Där gick Suvi Erlund, gick för en stund i mål sen. Suvi Erlund är maalissat dess vähän ajan aika sitten. Nummer 114. Han fick en chokladplatta när han kom i mål. Nummer 114, jag ska se om jag får namnet fram här. Nu är min kärsa full. Nu har vi nummer 40 som kommer här. Nummer 100. Robin Berglund. Då var det en dam in mot mål. Jag har fått här då Kristina Löf har gått till mål och Rita Heinonen. Robin! Åttiofemman gick i mål, nummer 64. Timo Vuokila. Kommer här då två damer. Två tvillingar nästan. Kaxoset. 53 och 57. Så var det också en herremål med 102. Det var det som gick mål för Valinda Orre och... Tidigare gick det Elina Lummejoki som gick i mål med Linda Orre. Och nummer 54. Så hoppade just bort. Ja den löpade i mål, yksi juoksija tulossa maaliin. Nummer 59, 59. Katsotaan nyt vähän päälle, 220, lite på 220. Vi ska se på... Också var det nummer... Det var nummer någon. Barvagnar som följeslagare också. Nummer 16. Det var Christer Holm. 223-47. Grattis Christer. Och så kommer det två herremän mot mål. Kaks herrasmästa tuossa maalin. 30-46. 30-46. Och det var Keskitalo var den ena. Och båda var Keskitalo. Jag hoppar bort när förnamnet Mika var en. 2-4-24-0-0 hade det. 15 på banan nu ungefär. Nummer 98. Någon ställer på igen. Grattis. Okej. Okei, 72-vuotias kuuleman mukaan, ja tuli maalin Teppo Mannila, 25-59, 225-59, onnittelut, grattis. Siinä on joillekin vähän matkaa vielä, että monta vuotta saa juosta ennen kuin ennenikäisenä juoksee Löven siltajuoksulla. Aika monta. Nummer 108, Korimo. Och här har också gått i mål Outi Kivimäki, eli naisten 50 sarjan kolmas tila. Näin. Eli siinä tulee pokalia sitten kello 16.00. Nummer 67, eli numero 60, ei kun 62, 62. Ja sitten se vaihtuu taas. Onnittelut, grattis. Och så efter det kommer det också ner till en dam på väg in mot mål. Nummer 155 var det som gick i mål. Och sen kom efter det kommer någon Lena. Lena! Nummer 73.
Se om vi får namnen på de båda. De finns på andra sidan på min skärm. Det. Nummer 65. Grattis. Du är duktig, du hör då. 63. Nummer 90 och 63. Nummer 63 var det som gick i mål. Noin, se vasi kulla. Gratis, gratis. Onnittelut. Sitten på 2.42. Nummer 11 var det. Nummer 52. Gratis, Timo. Klart under 3 timmar fortsätter ni hyvin alle 3 tuntia maalissa. Numero 52, kun mä saan sen näy. Nummer 60. Klart under 3 timmar fortsättningsvis. Toinen Retovys 1.25.04 1.25.04. Trea kolmas Otto Väärä 1.29.12 1.29.12. Okei. Okay. Ruudes eikä täältä tietenkin fotografiaa ole. Vakra poikar. Damerna allmänna klass. Ta jag nu så att om ni har dem på galerna på någon form så har vi damernas allmänna klass. Etta Ida Backlund 1.38.54 1.38.54. Bravo Ida. Tvåa, toinen Petra Meinander 1.41.07 1.41.07. Ja kolmas Saila Laine 1.43.42 1.43.42. Så har vi herrar 40 år, miehet 40. Etta ykkönen Mikael Männikkö 1.23.15 1.23.15. Toinen Tommi Leinonen 1.24.32 1.24.32. Freja kolmas Hannu Virtanen 1.26.34 1.26.34. Grattis, onnittelut. Damer 40, naiset 40. Ja naisten nopein myöskin tässä sarjassa on Sari Mäkinen, 1.29.37, 1.29.37. Tuo toinen Sanna Kolkka 1.38.45 1.38.45. Kolmas tredje Kristiina Kaarte 1.40.20 1.40.20. Grattis, onnittelut. Herrar 50-årsklassen, etta Jukka Patrakka, 1.26.34, 1.26.34.
Tuo toinen Lauri Ollitervo, etretti 9.35, 1.39.35. Treja kolmas Jukka Kivimäki, etretti 9.59, 1.39.59. Katis, onnittelut. Och sist men inte minst, damer 50 år, naiset 50. Etta Marianne Börman, 1.48.21, 1.48.21. Tuo toinen Tuula Mattila, 2.11.06, 2.11.06. Treja kolmas Outi Kivimäki, 2.25.37, 2.25.37. Grattis, kiitos. Hyvää Awards alla vinnare. Tuoda vi har tre löpare på vägen mot målen nu. Sina.